nu är man mätt, hörru. Ja. Och tack för en riktigt trevlig lunch. Jaha, så gott det var. Vilken underbar supplé. Mm. Ja. Och som traditionen bjuder här i Svenska Akademin så ska vi nu spela ett trevligt sällskapsspel. Jaha, skattkammarö. Ja, nu är det nya tider och därför ska vi spela ett helt nytt spel. Men vad spännande, vad heter det? Svenska Epidemin. Ja, hörni, det är ganska okomplicerat. Det går till på följande sätt. Ni tar varsin spelpjäs här, i detta fallet en stol. Och sedan gäller det alltså att kamma hem prispotten som sedan kan placeras i valfritt forum. Ja, ja, men alltså, nu har jag fått en grön stol och min lyckofärg är faktiskt orange. Så ja, att jag tänkte, men byt med mig då. Vad du tjatar om färgen, det är ju bara barnsligt. Ja, nej, nu måste alla göra en insats för att vara med och spela. Ja, så. Ja. Nej, men vad är det här, va? Mm. Vem är det som har lagt hit en bit tuggummi? Det är jag. Va? Jaha, är det rätt det, va? Ska du lägga dit en bit tuggummi när vi andra har lagt kontanter? Inte den här värd några pengar, inte? Ah, vad säger reglerna? Reglerna? Vi har inga regler. Vi har stadgar. Ja, fruktansvärt gamla stadgar. Mm. Skrivna av Gustav den tredje. Mm. Ska jag läsa vad som står här? Efter avslutad måltidsstund, samlag, alla... Samlag? Va? Samlag? Samlas, står det. Åh, oh, det var tur. Ja, nej, samlas alla aderton runt... Aderton, vi är ju bara fyra kvar. Ja, men de där stadgarna, de är så inaktuella. Ja, men hör, ni skrev inte kung Carl Gustav om dem? Kungen? Ja. Han kan väl inte skriva? Nej. Kan vi inte bara börja spela nu? Men lugn, lugn. Nej, hon kunde inte komma idag. Den som får högst börjar. Mm. Fyra. Mm. Ah, tre. Ja. Att vi. Fem. Fem, ja. Sex. Hallå där. Sex. Vi har väl inte sett att det där var någon sexa. Nej, men jag... Nej, du smusslar ju undan tärningen innan vi anser. Så typisk dig. Ja. Så typisk. Ja. Ja, du fuskar och myglar. Gangster. Nej, men hallå, lugna. Alltså, jag såg ju att... Litar ni inte på mig? Nej. Så där skulle Jean-Claude aldrig ha gjort. Han står för det han gör. Ja, han står ju för det mesta. Nu struntar vi i tjafset här. Sex. Ja, då var det min tur. Då ska vi se. Att vi. Sex, då går jag ut här. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Slå ut dig och du får börja om. Var det så förbannat roligt? Ja. Du, jag ska tala om en sak för dig, du. Det kan hända att det här maktspelet är mer lämpat för män. Hörre du, ta dig brasan alltså. Om inte du hyfsar till dig, lugna ner dig, dämpa ner dig lite granna till, så kommer jag fläta till dig. Åh, jag hamnar på börshuset. Ja, då kan jag läsa här. Ja, vad trevligt. Ja. Om man är adertagen i ett rum och nio lämnar, hur många blir då kvar? Nio. Ja. Ha, det är fel. Va? Ja, det måste vara tio. Tio? Ja, men du får inte glömma Jean-Claude. Han är alltid med. Åh, detta tjat. Ja, visst, det blir inte officiellt. Man tar på så. Vill ni vara vänliga och dämpa er lite grann? Jag koncentrerar mig. Ja, 2, 3, 4. Ha, då hamnade jag på Gyllene Uttern. Gyllene Uttern, va? Där stannar man väl möjligtvis om man slår en sjua. Nej, Gyllene Freden står det ju. Ja, vad gör man där då? Ja, men det är ju Bellmans gamla krog. Ja. Då sjunger man Fredmans epistel nummer 21. Så runkar vi så småningom. Men tyst! Så där skulle Jean-Claude aldrig uttrycka sig. Nej, om man ändå bara hade runkat. Så, nu är det min tur. Skojigt spel det här. 1, 2, 3, 4, 5, 6. App, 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 app.
Nu hamnar du på samma ruta som mig. Det går inte. Måste du omedelbart ge upp din stol och lämna epidemin? Ja, så säger stadgarna numera. Du är den mest omständige, ständige sekreterare vi någonsin har haft. Ja, det vore kanske på tiden att vi bytte ut den ständiga sekreteraren mot en anständig sekreterare. Du lugnar ni ner er allesammans här. Jag säger då bara det. Tänk om ändå Jean-Claude hade varit här. Vem fan är Jean-Claude? Shh. Det är ju han som är kulturprofilen. Jean-Claude. Jean-Claude? Ja. Var tog han vägen egentligen? Ja, man kan säga att han hamnade på fel ruta och fick gå direkt i fängelse. Ja, det var ju synd. Ja, det var det. För så länge han var med här, då fungerade ju i alla fall den här akademin. Ja. Han hade ju ett finger med lite överallt. Ja. Ja, det kan man säga. Ja, det hade Nej, usch. Jag kom in. Hej. I detta svenska akademin. Ja. Vad bra. Jag kommer från Postnord och ska leverera Nobelpriset i litteratur. Nej, vi ska inte dela ut det i år. Är du så snabba, är vi inte. Detta är förra årets.